Och välkomna till det här evenemanget som heter Vad är digital kompetens i skolan? Jag heter Kristina Alexandersson och jag kommer att inleda spåret för att dels se en översikt av dagen men också för att ge någon sorts gemensam föreställning om var har vi varit någonstans. Och var befinner vi oss? Inte så mycket på vart vi är på väg. Det tänker jag att mina andra talare kommer att prata mycket, mycket om. Det är ganska fullt här inne. Så att man får gärna liksom tänka att man sitter in mot mitten. Men det har ni redan lyckats med. Varmt, varmt välkomna. Jag har tänkt att prata om digitaliseringen av skolan. Jag har tänkt att göra en, vad ska man säga, en kronologisk översikt med några korta nedslag i verkligheten. Eller i en verklighet som handlar om hur har man gjort insatser för att digitaliseringen av skolan ska ta fart. Jag heter Kristina Alexandersson och jag jobbar på Internetstiftelsen i Sverige där jag är ansvarig för vår skolsatsning och våra skolprogram. För er som inte vet vad Internetstiftelsen är så är vi en fri och oberoende stiftelse som har till uppgift att sköta den svenska toppdomänen men också i vår urkund står att vi ska främja internet och öka kunskapen hos internetanvändarna. Och jag har fått den stora äran att få jobba med internet i skolan och att främja användandet av internet i skolan. Och det har jag gjort nu i 9 år. När man tittar på digitalisering och pratar om digital kompetens så tänker jag då kanske man måste prata om vad är då digitalisering för någonting. Första gången jag kom i kontakt med det var när jag satt i digitaliseringskommissionen där min kollega sa så här, men varför pratar vi så mycket om det här digitalisering? Det har ju redan skett. Om man tänker sig att digitalisering är omvandling av information till digital form så är det ju ingenting vi behöver prata om eller någonting som vi behöver främja eller som vi behöver liksom överhuvudtaget jobba. Det har ju skett. Vi har jobbat ju nästan bara med information i digital form. Den information som vi har i analog form, den har ju varit digital. Vi har ju gjort omvandlingen tvärtom. Böckerna vi läser har ju varit digitala. Filmerna vi ser är digitala. Men i skolan eller rent generellt i samhället så handlar ju inte digitaliseringen om den omvandlingen. Utan det handlar ju snarare om en ökad användning av IT eller informationsteknik i bred bemärkelse i samhället. Och det är den digitaliseringen som vi kommer att jobba med eller prata om idag. Jag tänker att ifrån vårt perspektiv, från stiftelsens perspektiv, så är ju internet centralt. Och någonstans så är ju det då en aspekt som påverkar digitaliseringen av skolan. Så jag tänkte börja min exposé över digitaliseringen av skolan i internets historia. Jag vet inte vad mycket ni kan om internets historia. Ni kanske alla är djupa följare av internetmuseum och precis läst allting om internets historia. Och då är det här bara små nedslag. Internet föds som en idé hos en amerikansk psykolog. Han har en idé och det här är mitt under kalla kriget. Vi har Sputnik som har precis farit runt jorden. Och vi har ett kallt krig mellan Sovjetunionen och USA. Och hur ska vi kunna vinna det här om vi är amerikaner? Det är tankarna som far inom den amerikanska försvarsindustrin. Och då föds idén hos en amerikansk psykolog och forskare. Han säger, vi bygger ett intergalaktiskt nätverk. Ett nätverk som gör att vi kan prata med utomjordingarna. För om vi kan det så kommer vi kunna vinna över ryssarna. Och då har vi vunnit kalla kriget. Och det här låter ju som en helt tokig idé. Men amerikanska försvaret tänker, fan vilken jäkla smart idé. Det anställer vi. Och så börjar man bygga det här intergalaktiska nätverket. Och 1969 föds början på det som vi kommer att känna som internet. Och det heter ARPANET.
Och det är ett försvarsnätverk mellan datorer som kan prata med varandra. Det är tanken. Och tanken är att datorer kunde nämligen prata med varandra redan innan. Men det man kunde göra nu, det var att en dator kunde prata med många datorer. Förut var man tvungen att prata, den här datorn kunde bara prata med din dator. Och vill jag prata med en annan dator fick jag gå till en annan dator. Helt plötsligt kan man bygga ett nätverk där man kan låta en dator prata med flera datorer. Och det första som de här två datorerna, för det är faktiskt bara två till en början, kan skicka mellan sig, det är tanken att de ska skicka login. Men det de lyckas skicka är LO. Och det är början på det som kommer bli internet. Och då sitter de i telefon och säger, jag har fått L. Bra, då skickar jag O. Sen dog datorerna, för de kunde inte skicka mer. Det här är början på det som kommer att förändra vårt sätt att kommunicera och vara. Samtidigt, någonstans, så börjar ju, är ju datorer, de är ju redan viktiga. Men om vi tittar på digitaliseringen av den svenska skolan så är det en historia som sker parallellt med att internet föds och byggs. 1974 så sker det första satsningen i svensk skola. Kanske inte den första, men en av de stora som heter DIS, datorn i skolan. Det är 450 lärare och 8000 elever på grundskolan och gymnasiet som får möjlighet att lära sig hantera datorer. Det är alltså ett första steg i det här arbetet med att skapa en digital kompetens i skolan. Sen fortsätter det med satsningar som 1979 med Prodis, då man satsar på skolledarna, för man inser redan då, man är ju inte dum. Vi tror ju gärna att vi har uppfunnit hjulet nu, precis som keynote-talaren sa i morse. Nej, men det är ju inte så. Man hade ju redan tänkt det då, men skolledarna måste ju veta att de ska leda den här förändringen. 79 föds, eller har man då en satsning som heter Prodis. 1980 kommer datalära. 1981 kommer Dun-datorn i undervisningen. 1983 händer någonting fantastiskt på internet. Som kommer att göra att internet kommer att slå. Jag vet inte om ni har talat om det här någon gång. Det heter TCP/IP. Och ni som inte är så tekniskt intresserade eller inte ens har tänkt på hur internet funkar tekniskt ska veta att det här är det som påverkar oss hela tiden i hur vi använder internet och hur tekniken påverkar vår verklighet. Det är det här protokollet som gör att internet fungerar som internet gör. Och det blir allenarådande 1983. Det heter TCP/IP och det innebär att när man ska skicka data från en dator till en annan dator så delar man upp den här datan i små, små bitar, i små, små paket. Och så skickar man små, små datapaket. Och så samlas alltihopa i den snabbaste vägen på nätet. För nätet är ju ett distribuerat nätverk av datorer som pratar på samma språk eller på det här protokollet. Det är smart, det är snabbt, det gör ingen skillnad på vilken sorts data man skickar. Och det man gör, man ser till så att datan kan skickas snabbt och enkelt i små, små bitar. Det här, när det här protokollet kommer att gälla, det är då vi kan säga nu finns internet i den bemärkelsen som vi känner igen det. 1983. 1984-88 så har vi en stor satsning i svensk skola som heter Kompis. De som är i min ålder känner till det och har också många av oss har sett kompisdatorerna stå i en datasal och damma. 1985-1988 har vi också en satsning som heter Datorn i skolan. Det som är typiskt för satsningarna på 80-talet och de här tidiga satsningarna, det var fokus på datorn. Hur funkar den? Hur får man barnen att förstå hur den fungerar? Det man kan säga om datorer då och nu, det är att de är inte, idag är de inte speciellt komplicerade att använda kanske. Men det är en ganska krånglig teknik och den är ganska svår att förstå. Och fokus här är på en ganska krånglig teknik och fokus är att förstå den tekniken. Och det var, krävdes mycket utav både pedagoger och skolledare som ville använda datorn som ett pedagogiskt verktyg i undervisningen.
I internets historia så är det en till milstolpe som sker i början av 90-talet. Det är 1990 när webben föds. För helt plötsligt så är inte internet någonting som vi inte kan se. Utan vi som vanliga användare kan erfara den genom ett protokoll som gör att man kan lägga upp sidor och bilder på webben. Och det föds 1990. I och med det så kommer också internet att flytta ifrån universitetsvärlden där den har tagit fart. Där forskare har skickat information sinsemellan och använt datorer för att kommunicera med varandra. Det gör också att i skolan så kommer man se att ja, men datorer är viktiga. Vi kommer att göra en stor satsning. KK-stiftelsen är verksam på 90-talet. Och en av KK-stiftelsens stora satsningar heter Fyrtornsprojektet. Kommer ni ihåg det? 27 kommuner fick stöd och det som var tanken var att de här skulle fungera som fyrtorn som skulle lysa upp resten av den svenska skolan och få dem att förstå vad digitaliseringen kunde ha för kraft för arbetet med pedagogiken. 1996, då är internet årets julklapp. Helt plötsligt så är internet någonting som vi vanliga människor också känner igen, också känner till. Ni har kommit kanske, om ni tänker efter, så kommer ni komma ihåg när ni första gången kom i kontakt med internet. Kommer ni ihåg? Jag brukar berätta att jag första gången jag kom in på internet tänkte jag så här, det här är oändligt stort. Och så tänkte jag att det måste vara så där som en telefonbok. Jag måste skriva ner alla adresser för jag kommer aldrig kunna komma ihåg dem annars. Så jag hade en telefonbok där jag skrev ner alla adresser. Det här var innan Google. Och jag vet att jag har tittat i den där telefonboken och insett att jag skrev ner massor med spännande adresser som jag sedan aldrig besökte. När internet blir var mans egendom så är det så att det som de som har administrerat infrastrukturen i Sverige, nämligen universitetet eller Tekniska högskolan i Stockholm, de säger så här, vi tror inte att vi ska sköta en sån grundläggande infrastruktur som domännamn och noderna för internet. Och därför föds idén om att någon annan ska sköta infrastrukturen. Och 1997 föds den organisation där jag jobbar, Internetstiftelsen. Och vi kommer till stånd. Och i vår urkund står det att vi ska främja internet och kunskapen om internet. Bland vanliga användare eller bland vanliga medborgare så är det en stor förändring som sker 98, den hem-PC-reformen. När man pratar om det svenska dataundret så pratar man aldrig om Fyrtornsprojektet. Jag är ledsen. Man pratar hellre aldrig om DOS eller kompisdatorerna. Det man pratar om är hem-PC-reformen. Därför att de här killarna som bygger Skype och som kanske bygger The Pirate Bay och kanske bygger Spotify och så vidare. De hade mammor och papper som fick ta hem en dator från jobbet till ett reducerat pris. Och på så sätt kom de att lära sig tekniken. Det här påverkar naturligtvis också skolan och politikerna. Och KK-stiftelsen får i uppgift att göra till en tillsatsning. En stor satsning som har stor betydelse och som vi fortfarande skulle jag vilja säga ser verkningarna av. Det har vi av Fyrtornsprojektet också. Det är ITIS. Den tanken är att man ska lära sig använda internet eller digital teknik i undervisningen. Och projekt som Kolla källan och länkskafferiet byggs. Men hela IT-satsningen var ett bidrag till infrastruktur. Och det var ett stort projekt. Det kostade 540 miljoner kronor. Och de bidrog verkligen till en betydande IT-kompetens i bland den svenska lärarkåren. Man blev bibliotekarier och det uppstod en hel lärarkår skulle jag vilja säga, nämligen IT-pedagogerna. 2001. En nästa steg, helt plötsligt så låter det puff. Kommer ni ihåg? Det där IT, nya verkligheten, den spricker och luften går ur det här undret. Och alla tänker, vad skönt.
I alla fall tänkte man det på den skolan där jag jobbade. Vi behöver inte tänka på de där fula orden bredbandsutveckling och bredbandsutbyggnad. Det där var bara en fluga. Icke desto mindre så ser vi ju att datorer fortsätter att användas. Den digitala tekniken fortsätter. Digitaliseringen av samhället pågår. Och i skolan så kommer nästa satsning 2006 med PIM. En jättesatsning som fick 110 000 lärare att gå igenom och lära sig grundläggande IT-kunskap. Hela satsningen som sker här i början eller på 90-talet, början av 2000-talet, har ett fokus på att använda. Använd tekniken. Den är lätt att använda. Det handlar inte så mycket om att förstå tekniken. Det handlar inte om att förstå hur den är uppbyggd eller varför den fungerar på ett visst sätt. Utan fokus är använd den. Gör fina filmer. Producera tillsammans med eleverna. Och fokus är verkligen användning. Vi på stiftelsen, vi är ungefär 10 år när vi bestämmer oss för, eller vi tittar på skolan och så säger vi, men varför använder de inte internet mer? Varför använder de inte internet för andra saker än bara för att göra Word-dokument och PowerPoints, säger vi. Och så säger vi, det finns ju enkla verktyg som gör att man kan publicera skolarbete på webben och på så sätt lära sig och förstå hur tekniken fungerar. Och vi startade en satsning som heter Webbstjärnan och i år har funnits i 10 år. Varje år så är det ungefär 50 000 elever som genom Webbstjärnan lär sig mer om hur webben fungerar. Hur man blir en säker användare av webben. Hur man förstår hur man blir en källa. Vi på stiftelsen inser också att det här med digitalisering tycks inte komma i fart utan sig själv. Det verkar saknas pusselbitar. Varför tar ingen ansvar för det? Står vi där och knurrar och knasar där på sidan och bestämmer oss tillsammans med SIS för att 2012 starta Skolfederation. En enkel inloggning för alla de tjänster som skolan har tillgång till. Allt för att påskynda och underlätta digitaliseringen eller användning av digitala verktyg. 2014 kommer Digitaliseringskommissionen med en utredning eller deras delbetänkande om skolan. Och de säger att skolan behöver göra mer, de behöver jobba med digital kompetens. Användningen är liten, men digitala kompetensen tycks också vara låg. Och här börjar nästa process, den som vi befinner oss i nu, nästa våg av digitaliseringen. 2017. Så får Skolverket i uppdrag att genomföra nya läroplaner. Och det kommer Peter Karlberg prata mer om. Och vi på stiftelsen säger, yes, coolt, äntligen, 10 år efter det vi startade så kommer de och ska lära sig mer om digital kompetens. 2017, alldeles nyligen, så antar också regeringen en strategi för digitaliseringen. Där man säger att digital kompetens ska in för alla i skolväsendet. Elever ska utveckla digital kompetens och det ska finnas en likvärdig tillgång. Man ska också ha forskning och uppföljning. Det är regeringens digitala strategi. Och den ska genomföras för att vi som nation ska bli världsbäst på att dra nytta av digitaliseringens möjligheter. Vi på stiftelsen, vi står fortfarande här och tänker, hur ska vi kunna hjälpa till? Vad ska vi kunna göra? Så vi bestämde oss för, vi lanserar en ny tjänst. Vi lanserar en ny möjlighet för skolan och den kallar vi digitala lektioner. Nu är digital kompetens och programmering en del av läroplanen. Och här finns lektionerna. Det innebär massor med möjligheter för dig som är pedagog, men också utmaningar. För på många skolor finns det inga pengar för din kompetensutveckling. Och det finns lite material. Och det är bråttom. För förändringen ska vara genomförd. Då ska ni
eller de som jobbar i skolan helt plötsligt jobba med digital kompetens. Hon ska inte bara jobba med digital kompetens i bemärkelsen att det ska handla om programmering, utan det ska handla om digital kompetens i vid bemärkelse. Det ska handla om att förstå och kunna använda digitala verktyg. Man ska kunna skapa med hjälp av digitala verktyg, men man ska också kunna förhålla sig kritisk och medveten i förhållande till digitala verktyg. Och vi vill möta den förändringen genom att ge ett stöd för alla pedagoger och skolor ute i Sverige med vår tjänst digitalalektioner.se. Man kan gå in och titta på den. Och syftet med det här, det är precis det som regeringen säger. Vi vill skapa förutsättningar för likvärdighet. Vi vill också skapa någonting som vi verkligen tror på. För jag känner alltid att jag jobbar på världens bästa plats. Vi tror nämligen på ett öppet och fritt internet. Vi tror på ett internet för alla. Och det gör också att vi har valt att skapa en öppen och fri resurs. Och det gör att när ni går in på digitala lektioner så kan ni hur ni vill ladda ner materialet, bearbeta det, göra det till eget, sprida det hur ni vill. För allting är tillgängligt under en fri licens, under Creative Commons. Och då måste jag också kvacka mitt eget bo och säga, jag är ju projektledare för Creative Commons. Och det är ju världens coolaste grej, att man kan sprida saker fritt på nätet. Vi vill visa att även inom utbildningssvängen så måste man göra det tydligt. Ja, vi har identifierat ett stort behov av kompetensutveckling inom digital kompetens. Inte bara inom ramen för programmering. Jag vill verkligen hävda att digital kompetens är inte bara programmering. Även om det många gånger är det man fokuserar på. Därför att det har inte funnits där förut. Men jag kan också säga, jag som läste läroplanen när den kom 2011. Det fanns ingenting i läroplanen om internets historia heller. Det ska man nu också prata om. Digital kompetens och digitalisering av skolan. Man kan fråga sig, varför ska vi jobba med det? Och i den här sessionen, eller det här spåret på internetdagarna, är det det vi ska fördjupa oss i. Det är det som jag har fått lyckan att sätta ihop det här programmet för. Vi ska prata bara om frågan, vad är digital kompetens i skolan? Och hur påverkar det är skolan, digitaliseringen. Och vad behöver man för digital kompetens för att kunna hantera digitaliseringen i samhället? Och bland mina talare så har jag då Peter Karlberg från Skolverket som kommer ge Skolverket och deras perspektiv på de läroplansförändringar som kommer att genomföras redan hösten 2018. Jag har med mig Carl Heath som kommer att prata om digitalisering och digital kompetens i en praktisk bemärkelse. Han är forskare på RISE och jag vet att han hela tiden arbetar med konkreta exempel på det. Sen har jag Maria Fransén som är pedagog från Högskolan och hon kommer att prata om hur hon arbetar med sina barn för att de inte ska förföras utav det lekfulla och det enkla i tekniken, utan börja ställa kritiska frågor om varför fungerar den så här. Och lära sig att formulera kunskaper kring tekniken, begrepp och ord. Sen har vi en liten paus och efter pausen så kommer Susanne Kjellander som kommer att prata om sina studier på små barn och deras digitala kompetens. Hon har också i sin forskning tittat på vilken glapp det är mellan lärarens förståelse utav det som barn och unga gör med digitala verktyg och vad som bedöms. Sen kommer Ann Birte Overholt Nikolajsen från Danmark. Och hon ska ge perspektiv på hur digital kompetens har kommit in i den danska läroplanen. Och man kan säga många saker om Danmark, men många gånger när man tittar på dem så upplever man att de har kommit lite längre än vad vi har gjort. Jag är inte säker på det, för det där brukar aldrig vara en sanning utan modifikationer. Men Ann Birte ska ge sitt perspektiv. Hon kommer från Clio Online som är ett läromedel, vad heter det, digitalt läromedel. Sen kommer Anders Thoresson som har skrivit ett avsnitt i Svenskan och internet om barn och ungas digitala kompetens. Så han kommer att ge perspektiv på vad ungarna faktiskt kan. Vad kan de egentligen om digitalisering och digital kompetens? Sen avslutar vi eftermiddagen med ett panelsamtal med Kentauro Toyama, Karin Nygårds, Jan Guldriksen, Anders Thoresson och Ann Birte Nikolajsen.
Och jag kommer att leda det samtalet. Målet med det samtalet är att vi har ju lyckan. Jag måste verkligen säga, ni som inte kommer imorgon, ni får ändå möjlighet att höra Kentaro Toyama som är en av keynote-talarna. Och han har perspektiv på dels hur digital kompetens ser ut utifrån, nämligen USA. Men han har också perspektiv på vad man behöver kunna för att kunna hantera digitaliseringen av skolan och den digitala kompetensen som krävs där. Och så några korta avslutningsord av mig för att sen gå på eftermiddagskeynoten. För oss på IS handlar nämligen digital kompetens om att få en ökad förståelse för internet, ökade kunskaper om hur datorer fungerar, programmering, men också om digitalt skapande. Digital kompetens är faktiskt mer än programmering och en digital skola. Eller en digitaliserad skola. Det handlar om att barn behöver lära sig läsa, skriva, räkna. Men skolan ska också förbereda barnen för livet. Analogt, digitalt och livet däremellan. Lärare behöver därför kunna utmana elever att kritiskt reflektera kring den digitala vardagen. Och därför krävs en digital kompetens men också en digital infrastruktur och tillgång till digitala resurser. Och det är det jag hoppas att ni ska få mer härifrån så att ni kan gå ut i er verklighet och göra än mer skillnad för att stärka den digitala kompetensen i skolan. Där vill jag säga tack för mig och hälsa Peter Karlberg välkommen.